Ut med nävarna. Nu åker vi! Ja, fan, det är ingen som tror på mig på mitt jobb när jag säger att jag går runt och gör sånt här. Så jag måste ju visa det. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know. Om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Här är vi. Och det här är Magnus Fredriksson. Och vi undrar, hur är känslan? Känslan är att det här är en av årets bästa dagar såklart. Känslan är lite så här dubbelt. Alltså någonstans är ju Kiss är mitt band. Det är ju bara jag som gillar det och helt plötsligt så är det en massa andra dårar här överallt. Som har samma intresse och samma kärlek till bandet. Så jag känner mig lite blyg. Alltså det är två lägen här. Dels så känner man nästan alla här och alla kommer fram och hejar och sådär. Men samtidigt blir man väldigt blyg. Men vad skönt det är att gå fram och bara bläddra och ta upp bootlegsen Leicester 83 och bara den sålde jag i 95 till Venus. Och sen har jag inte haft den, men bara känslan att hålla i den, man blir så glad. Ja. Men hur känns det nu? För att, så som det blir nu, för att du har varit med så pass länge i Kiss-sammanhang. Just det. Har egen vlogg. Och liksom precis som vi känner att men det är väl vi som ska vara de här som liksom trumpetar ut budskapen och sånt där. Och här så har du flera hundra personer som är precis som du och jag. Och som har samma tokiga fascination och hela den här biten. Hur känns det att få dela med dig så här mycket? Nej men framförallt är väl känslan här av samhörighet och att man blir lite tacksam och glad när folk kommer fram och jag lyssnar på podden. Min fru undrar varför jag lyssnar på eran podd. Men hon är från Göteborg och hon säger men jag gillar Göteborgaren bäst av de här tre. Då blir man ju glad. Ja. Det kan ju vara att de inte förstår vad Nils säger så. Och sådär. Men skämt åsido så är det ju här det personalfest för oss Kiss-fans är ju det här. Det här är ju helt underbart där det är okej att kramas lite och så att man får krama en tjock gubbe och så. Det är inte varje dag man får göra det. Så. Står du här? Jag står och säger och säger, absolut. Men liksom för 8 år sedan, det var ju du som fixade att jag står här nu. Att du kommer ur garderoben. Jag bände upp garderoben, den var fastnitad var den. Ja, fy fan, vad jag sa nej. Och jag tjena Magnus. Och så var det. Det är liksom, hur känns det nu så här 8 år senare? Det känns bra. Det är inte liksom att du tänker att nej, ni skulle alla släppt ut honom. Ja, ibland tänker jag så, men... Det brukar bli bra ibland i alla fall. Men du står inte som museiintendent, utan du står som... Jag säljer massa saker. Ja. Men det är dubbletter och massa grejer sådär, som jag hittat hemma och sådär. Ja. Ibland måste man sälja lite skit sådär. Så att, jag har bland annat dina Ozone-tidningar till salu här borta. Vad får man för en Ozone nu för tiden? Ja, jag vill ha 480 kronor vill jag ha för... Styck? Nej, för alla.
Wow. Fast jag tror inte det sista numret är med. Du gjorde något sånt där halvnummer i slutet. Ja, men det kan ha hänt. Ja, nu hittar jag inte de tidningarna bara för det. De kan få sålda. Nej, de är inte sålda, men de står här någonstans. Som tur har jag inte, säger eller? Nej, jag vet inte. De står här någonstans. Men nu hittar jag dem inte bara för det. Vad har du för förväntningar annars på den här dagen? Mer än att det ska vara tomt i backarna? Ja, men det är väl kul. Alltså, det har ju inte varit något Kiss-relaterat på jättelänge. Lite små grejer har det varit. Ja. Men det är, liksom, det är ju nu man upptäcker att man träffar inte folk så ofta längre. Nej. För att när man höll på med Kiss-turnéer och de kom till Sverige var och varannat år och allt möjligt och så här, då träffar man ju folk hela tiden. Ja. Men det gör man ju inte längre på det här sättet. Sen finns ju Facebook och allting, så man har ju kontakt med folk liksom. Men det är inte riktigt samma sak. Men det är inte riktigt samma sak. Vänta lite bara. Ja. Men sen har ju du har ju kommit upp det jättemycket. Det finns en kille som heter Fredrik som var hemma hos dig. Fredrik Strage. Ja, han är en festlig typ. Ja. Hur var den känslan hos dig? Det var ganska kul faktiskt. Jag har ju sett alla hans samlarprogram. Ja, äggkoppar och allt möjligt. Och jultomtar och autografer och vad det är nu. Allt möjligt. Och jag älskar hans program för att i och med att man är samlare själv så ser man ju det man ser ju sig själv i andra liksom. Ja. Hur man tänker och sådär. Så att det blir ju så liksom. Så tomtarna är egentligen kissgubbar? Egentligen kan man ju säga så. Men det var skitkul med Fredrik och ha han på besök. Ja. Det var skitroligt. Vad tar de skit förresten? Ja. Hello Kitty toapapper. Ja. Bara en sån sak. Det är ingen skitgrej egentligen. Nej, det är fina grejer. Ja. Det är något för Bernt. Ja, det är något för Bernt. Han tillbringar mycket tid på toaletten. Ja, han gör det, men då ska han ju ha sån. Det är en liten hobby jag har ibland. Ja, berätta inte mer. Det vill I Alexander Johanssons merchlåda då hittar vi mina gamla Ozone från 1981. Och de är dyra idag, det kan jag ju säga. Men det finns mycket stories kring det här. Det här är fortfarande tiden då man hade vax. Man klistrade med hjälp av vax. Det hade en reprokamera, det var liksom inte digitalt på den här tiden. Och det bästa av allt är att den här loggan är handtextad av en kvinna som i grund och botten faktiskt var en Star Lady. Vad är en Star Lady? Hon upptäckte som 5-åring att hon egentligen var från yttre rymden. Och då lämnar vi det ämnet där. Okej. Fotograf-Erik. Världens bästa, hoppas jag. Kiss-fotograf. Nej, men jag kanske är bäst av oss då. Hur är läget? Hur känns det här för dig? Det här var kul att få komma hit. Ja. Man behöver sådana små grejer som boostar lite energi, faktiskt. I de här tiderna som är, tycker jag. Och vad känner du är det viktigaste för dig här? För det är ju en lång dag. Nej, men alltså det här är för att träffa er man känner liksom. Det är det. Sen om man kan sälja lite grejer, det är väl kul, men
Och gör av med lite pengar gör man ju också. Men nej, det träffar folket. För man har lärt känna så många människor under så många år. Liksom. Ja. Så att det är det viktigaste för mig. Så trots att inte Kiss turnerar så är Kiss fortfarande levande? Ja, men det är de ju. Ja. I allra högsta grad. Men vi får hoppas att inte Gene och Pauls söner tar över detta. För det skulle kännas konstigt. Tror du på att sönerna Simmons och Stanley gör ett nytt Kiss? Absolut inte. Nej, tack. Men då är vi överens på det. Och det hjälper ju till. Men för det som du har liksom berättat, det handlar ju om samhörigheten mellan oss Kiss-fans. Framförallt i Sverige men även i Norge eftersom det här äger rum i Trollhättan. Och då blir det liksom att Kiss kommer ju alltid att vara ett levande band så länge som vi lever och så länge som vi möts och träffas på det här viset. Men sen när vi står här så kommer det stå en liten kille här. Ett levande band så länge som vi lever och så länge som vi möts och träffas på det här viset. Så är det. Sen när vi står här så kommer det stå en liten kille här som kanske var 8-9-10 år. Jag menar, han kommer ju också. Generationen som kom in. Ja, jag är 57 idag så att jag upptäckte dem när jag var liten kille. 75 var första gången jag... Okej, du är så pass tidig i alla fall. Så du kom inte in i Animalize som hade varit rätt? Nej, utan jag var tidigare. Ja, men då har ju du varit med all the way. För att citera en viss... Och sen helt plötsligt så var... När man var ju lite halvreta så jag skulle inte man var Kiss-fans där. Och sen blev ju alla Kiss-fans 96 när de gjorde återföreningen. Då hade alla tyckt om Kiss igen. Liksom. Så det var Har du något budskap till... Där inne så sitter ungefär 1000 pers och kollar på oss just nu. Kan du tänka dig i den... Jag har inte gjort det under håret idag. Nej, men alltså någonstans är det ju liksom, det här är ju... Budskapet är väl att Kiss är väl den enda fredliga armén kan man säga, Kiss Army. Ja. Och det är prestigelöst och det är ett fantastiskt... Ja, men umgänget är det som binder oss samman liksom, så det är väl det. Så skulle världen vara som Kiss Army så skulle världen vara finare tror jag. Jag tror att du har helt rätt. Ja, det känns så. Tack Erik. Tack själv. Så de hade alltså hyrt Metro Audio till att spela in dem i Detroit. Som hade fått en liten deposit, det fanns ju inga pengar. Vad gör vi nu? Vi kan ju inte ta dem igen. För de kommer ju fatta att de kommer inte få betalt på ett tag. Har vi någon annan vi kan ringa? Ja, vi letar upp något. Location Recorders skickar dem till Cleveland 21 juni. Rätt in i Clevelands Music Hall. Och så spelar de in giget, spelar en extra låt där, eventuellt Let Me Know vet vi att det spelar i Cleveland också. Och så spelar de in giget och Location Recorders får någon liten deposit, sådär liten peng för att spela in dem. Och så får de banden och så åker de in i studion och trycker de på play. Helvete. Ja, Alex Bergdahl. Efter en lång och fantastisk föreläsning som inte ens är slut, utan det är mer. Ja. Hur känns det just nu när du har gjort hälften? Ja, den här kunde jag, som ni märkte, kunde jag nästan hela denna. Ja. Den andra har jag aldrig gjort någonsin i livet för. Så att, nästa föreläsning blir en lika stor överraskning för mig som för er. Ja, just nu är spänningen olidlig, som det heter. Det är makalöst. Själv ska jag upp i någon sån här historia som jag lovar bort mig till. Ja. Har du något tips till den som aldrig har stått på scen och gjort det här som jag gjorde nu, precis efter att du hade gjort det som du gjorde? Det har jag. Ja. Bry dig inte ett skit om att du står på scen. Tänk på att du är där för att du är du och att du tycker det är roligt att göra det du ska göra. Sen att det sitter folk och glor, det är ju deras problem. Det får de skylla sig själva om. Utan var bara den du är och gör bara det. Jag har fått ett tips av en annan. Jag ska klä av dem nakna, för då blir de ofarliga. Du ska inte glo på dem. De finns inte alltså? Jo, klart de finns. Men tänk inte på... Som sagt, bry dig inte om dem. Alltså, de blir där för att ha roligt och så vidare. Och roligt blir det ju om du sköter det. Eventuellt. Ja, men det hoppas jag. Du, vi kommer tillbaks sen och hör om resten. Each time I try to get it right, just give me one more chance tonight. Oh yeah, I'm trying hard to please you. Will you believe me if I tell you, baby, won't you try just one more chance tonight?
Make-Believe, Mr. Make-Believe, let me live inside you, please. Mr. Make-Believe, Mr. Make-Believe, let me live inside you, please. And when you tell me what you like, oh yeah, you know you'll never have to fight, oh no. I'm trying hard to please you. Will you believe me if I tell you, baby, won't you try just one more chance tonight? One more chance tonight. Mr. Make-Believe, Mr. Make-Believe, let me live inside you, please, please. Mr. Make-Believe, Mr. Make-Believe, let me live inside you, please. I'm trying hard to please you. Will you believe me if I tell you, baby, won't you try just one more chance tonight? One more chance tonight. Ja, ännu fler skivbekanta. Och er har vi ju träffat nästan live. Ni var lite suddiga på den tiden. Men ni var ju ett av de paren som har Kiss-samlingar tillsammans. Som har inte bara en man cave utan en man, woman, family. Vad har ni för någonting? På det sättet på Jönsson. Och det är ju helt fantastiskt. Och det är många så att säga, som har varit nyfikna på era samlingar och sånt där. Så ibland bara, vad är det de har för någonting? Så att nu har vi ju gått så pass långt så vi har 360. Och det betyder att man kan se allt. Så att kanske, när ni minst anar det, så kommer vi hem till er. Ni är välkomna. Ja. Och vad förväntar ni er av det här som vi är här för idag? Ja, egentligen ingenting mer än att träffa likasinnade, lika tokiga. Jag har inte så mycket med Kiss nu så vi får liksom... Ja, inte det här Kiss så vet jag. Nej, precis. Så detta får bli liksom... Men jag kan tänka så här, inte fantastiskt egentligen, just det som ni säger, att man får träffa dem som man ser på Facebook varenda dag. Och som visar upp sina nya bilder och sina nya grejer och sånt där. Och så får man liksom träffa dem live. Och man säger det att men Kiss finns inte längre. Det finns inget intresse för Kiss. Plötsligt över Ja. Det finns fortfarande till så länge vi andas. Precis. Och det är lite grann som vi pratade med en annan person som sa det att vad är det för konstigt? Jag menar, så länge som vi står, andas och finns till så... Ja. Vi hade ju en bovärd hemma i veckan. Hon blev helt galen när hon såg Kissrummet. Jag måste fota till min son, han är stor Kiss-fan, så han var 22 år. Så det kommer leva vidare, tror jag. Och vi har ju sett här nu den nyaste generationen, de har ju varit så här stora och går omkring med blinkande dojor. Och jag tänker bara, de är fast. Det är häftigt. Är det något som ni tänker annars? Så här är det bara största allmänhet. För man går ju omkring här nu full med förväntningar och sånt där. Men är det något som ni bara känner att det här måste jag bara få berätta nu? Didn't know just what to do. I tried to tell you but I lost my nerve. You know I wanted just to slip away for a little while. And tomorrow we're gonna fall in love tomorrow. We're gonna fall in love
Johan Kihlberg, som numera är nästan världskänd för att ha varit med i Kihlberg Exposed. Ja, just det. Ja. Hur känns det så här efteråt och hur mår din dingdångare? Nej, men jag mår jättebra. Jag mår skitbra också. Nej, men jag har varit ju världskänd där. Det är inte ofta... Jag menar, första 10 sekunderna tror du sa Johan Kihlberg 10 gånger. Ja. Så att folk vet. Och det är helt underbart. Men du är här för att sälja, inte för att... Jag säljer lite grejer. Som vanligt, höll jag på att säga. Och vad är det som är det hetaste du har? Blodig handduk från Jean, det är väl trevligt. Ja, för vissa. Reunion Tour 96, det kan vara kul. Nej, men det är lite smått och gott som vanligt. Ja. Vad har du mer? Som är det godaste du har? Så du tänker att om man inte köper... Ja, men vad fan... Han är ju... Det är som vanligt smått och gott. Plektrum, grejer. En magiskt bra bok. Som förmodligen alla har redan. Ja, det finns alltid plats för flera. Ja. De behöver den där. Ja. Det där är faktiskt en av de få svenska Kiss-böckerna på engelska. Ja, bara en sån sak. Ja, och det betyder att engelskspråkiga personer som gnäller över oss svenskar att vi inte kan ge ut böcker på engelska, de har ju missat den där. Ja, men det är ju en storsäljare även utomlands. Ja, så att... och det är ju fantastiskt bra. Det är mycket trevligt. Så att jag hoppas att det här blir bra. Jag tror det blir bra. Men jag har en liten fråga, den är lite giftig. När vi var hemma hos dig och gick igenom stora delar av din samling, då var det någon som sa, de är nedpackade. Ja. Är de grejerna här? Mycket av det är här. Schysst. Men det har sålt otroligt bra första timmen. Det är bra. Ja. Alla kom liksom och tänkte att det här måste jag ha nu. Det börjar bli lite glest däremellan. Ja, nej, men Det var smockfullt här. Jag var orolig för dig, så det var därför jag frågar. Det behöver aldrig vara orolig för mig. Nej, men du är en stor pojke, du kan ta vara på det. Och framförallt så ses ju Johan alltid i Kihlberg Exposed. Den är ju... Ett legendariskt program, eller vad var det? Ja, absolut. Och jag bara undrar över din ringklocka hemma. Den har inte gått sönder. Den funkar fortfarande. Den funkar, men det är skumt. På nätterna spelar en annan låt. Ja, det är inte vi inblandade i. Nej, jättekonstigt. Vi är bara inblandade i låten som körs på dagarna. Ja. Och den är ju bra. Magiskt. Ja. Magiskt. Ja. Hur är det själv då? Har du det kul? Ja, alltså vi har ju ett annat uppdrag här. Ja. Vårt uppdrag är att dokumentera det som finns. Och det finns ju här. Så vi dokumenterar ju dig. Det här är en stund till, ja. Och sen får vi se vad som händer helt enkelt. Det kommer bli magiskt, tror jag. Som vanligt. Det är kul att det är synd att det inte var så här drag på biljettförsäljningen när vi skulle köra Kisskryssen för x antal år sedan. Det var ju så här att jag ställde upp, Anders Tegnell ställde upp, många andra ställde upp. Men det var ju, folk var ju skraja för coronan fortfarande. Det var ju så snabbt inpå. Så jag fattar det liksom. Men det här är ju magiskt att de fixar till sånt här. Det är underbart. Ja. Och det här är ju dessutom Trollhättan. Det är inte Stockholm, det är inte Malmö, det är inte Göteborg. Nej. Utan det här är Trollhättan Rock City som... Ja. Man fick gå upp tidigt i morse, kan jag säga. Jag tror dig. Ja. Absolut. Tack Johan för att kämpa på. För jag ser att du kämpar. Tack. Ja, det är inte så jobbigt. Nej. Men det är väldigt varmt här. Ja. Men det är inte jobbigt. Men jag tror att det beror på att just nu så spelar ju 2 band samtidigt där inne i salen. Det är ju Axel Karlsson och sen så är det en väldigt känd duo som spelar Kiss-låtar som man aldrig har hört. Jimmy och kompani. Ja. Så att jag förstår att det är lite tomt, men det var ju då vi passade på. Ja, det är helt läge. Rätt läge att göra det. Ja. Tack Johan. Tack själv. Tack för att du finns. Tack för att du finns. Jag struntar i vad alla andra säger. Jag tycker du är skön.
Marcus Uggla. Ja. Hur känns det? Ja, det är fantastiskt bra att vara här. Vi kom precis. Ja. Och vi har ju träffats förut. Ja. Fast jag kommer inte ihåg det. Nej, du kommer inte ihåg Varför är det så? Nej, det är ett dåligt minne har jag hört. Ja. Namnblind och ansiktsblind. Då är det inte lätt. Men du står verkligen med handen i Du vet, här var ju syltgrytan. Ria här nu, vet du. Han skickade Oj! Ja, 20 spänn, det är ju bara att... Den här köpte jag precis av Alexander. Ja, inte för 20. Nej, 300. Ja. Men Nej, det är bra grejer det jag tänkte här. jag skulle fylla här. Det blir kanon. Ja. Och det här är norska tidningar, va? Ja, det är lite blandat, tror jag. Är de extra bra då, när de är norska? Ja, men det är antagligen. Ja. Det är bra skick på grejerna i alla fall. Ja, men det är bara för att norrmän vet att vara rädd om sina tidningar. Antagligen. Vi andra, vi är bara grymma mot tidningarna. Ja, jag läser mina tidningar. Så. Ja. Så att egentligen skulle du bara kunna ta en pappkassa här och bara ösa ner grejerna i. Det här räcker. Jag har nästan allting som står här. Så att... Men det viktigaste är ju det är att stödja de här lokala säljarna också. Absolut. Även fast det är från Norge så han har ju åkt så långt så han behöver ju verkligen ha sina pengar. Ja, och tänk ifall han ska fracka hem allting igen. Ja, det är tungt. Ja, titta här. Gammal hitparader. The Return of Kiss. 20 spänn. Ja, det går inte att motstå. Nej. Vilken tur du har. Ja, det här är kalas. Tjena, 20 kronor för en tidning. Ja, sånn er det å være fra Norge. Vi har fyndet på oljan, og så får vi kompensation på oljan när vi säljer billigt. Det är så, och så kan då de här fattiga svenskarna få köpa till vad de tycker är riktiga fyndpriser. Ja. Och för dig så blir det att du kan få känna att du gör någon slags välgörenhet. Ja, jag tänkte att siden inte svenskarna tog mot oljan och vi kunde skänka oljan till det, de tog Saab istället, så tänkte jag då får vi skänka något tillbaks. Ja. Men hur var det nu med Telenor då? Det skulle ju bli svensk-norskt. Ja. Har det någonting med dina tidningar att göra? Nej, det har ingenting med mig att göra, dessvärre. Okej. Men det var ett gott inspel. Ja. Men du har faktiskt någonting som är unikt här. Ja. Som många svenskar pratar om. Ja. Jag stoppar ner min hand här. Håller upp den här till Marco. Ja. Det här är en av de få tjejtidningarna, förutom Tiffany, som faktiskt har Kiss inuti. Fantastiskt. Kan du visa bilden? Ja, det kan jag. Nu har jag börjat att se dåligt på mina äldre år. Så ja, men du kan se skillnad på... Det hör ju med. Du kan se skillnad på mig och på Kiss i alla fall. Ja, det är bra. Ska vi se, den ska väl ligga ett annat sted här då. Ska vi se, här har vi ju... Alla de där som slutar lyckligt. Här har vi ju kontaktannonser. Här har vi ju kontaktannonser från... Kiss-intresserade ungdomar. Ja, Kiss-intresserade ungdomar. Ja, så var det att finna den Kiss-grejen då. Ska väl ligga ett sted här. Är inte den i färg den här också till och med? Ja, inte sant. Men den där här är inte den här. färg, vet du. Det här har du, vet du. Titta Marco, har du sett 2 sidor Kiss i tjejtidningen Starlet? Och det här är 70-talet där det var noga med vad som var tjej- och killtidningar. Olika färger på olika kläder och sånt där. Det här är ju jättebra. Finns det annons med där för någon Kiss-fanclub kanske? Eller? Nej, det tror jag inte det. Nej, det var inte. Det var så det. Ja, det finns flera av. Ja. Vad kostar den här? Den här kostar 50 kronor. Svenska riksdaler, 50 spänn. Blir det Kom och köp. Ja, blir det någonting när du översätter det till norska pengar sen? Nej, vi tappar pengar på det här. Ja. Det är så dålig kurs. Ja, kursen är dålig. Men det är ändå fantastiskt bra att du kan erbjuda svenska. För den här är svår. Men nu måste jag gå tillbaka till businessen här. Ja. Ellers tack för intervjun. Ja, tack själv.
Hur många här inne gillar att bli pengar? Och hur många är det ikväll tror på rock'n'roll? Well, do you believe in rock and roll? Yeah, I can say you believe in rock and roll. I want everybody here to say rock and roll. Rock and roll. Now, come on. I know you can do better than that. So we're gonna try it again. I want you all to catch your breath. Because here it comes. I said rock and roll! Rock and roll! Again! No, if you really wanted to, you can bring the roof down, yeah? So let me take this time like you mean it, ready? Rock and roll! Rock and roll! Clap your hands. 'Cause that's what rock and roll is all about. Woo! Woohoo! Do you feel right? Do you feel alright? Det där var jävla morgon. Do you feel alright? Do you feel alright? Ja du Marco, precis när vi avslutat vår norska fantastiska intervju så går jag bara någon meter till och tittar ner djupt i en skivback som visar sig innehålla nästan allting som har med min kissuppväxt att göra. Marco, häng på här så tittar vi. Det här är en av de första böckerna som kom, John Svensson och hans Greatest Show Earth. Den är sådär, men den var den andra som kom. Skitintressant bok. Den här, känner ni igen den? Det är lite som en norsk version av Snöre får man säga. Precis. Den här har vi pratat om i podden. Den här är... Det här är ett kap kan jag säga. Vi går vidare. Den hoppar vi över. Det hoppar vi över. Hej Andreas, du är fantastisk, du är underbar, du är värd 100 spänn. Men, det var inte det. Den där hoppar vi över, den hoppar vi över. Det här är en av de första riktiga bra Kiss-biografierna som jag sprang på. Och sen för er som då vill vara up to date, det här är förvisso första upplagan. Ja. Och tyvärr så har Kurt Gottschalk med skrivit den, men
Det här är bra grejer för den som vill veta om alla konserter någonsin. Den här kommer vi ihåg från förr i Sverige, Still on Fire. Det är så mycket fans som kom på 80-talet som verkligen har sagt, fantastiskt. Kiss on Fire, alltså hur mycket nostalgi är inte det? Shouted Out utan Nick Seymour. Vi vet fortfarande inte vem Nick Seymour är, men här är den. Och sen vi som insåg att det fanns underbara japanska musiktidningar, Music Life. De här har jag antingen ägt eller har. Och det är fantastiskt att kunna se dem igen. Det är en bra slant att kosta, men det är värt varenda krona. Och sen håller det på så här. Den här har vi alla haft. Du missade den där då? Ja, vad är det med den här, Marco? Kolla på vem som har gjort det. Det är Barry Levine-boken. Ja, den som jag... Hade inte du alla Kiss-kunskaper? Ja, inte Barry Levine då. Jag var sjuk den dagen i Kiss-skolan. Det måste ha varit så. Och sen har vi förstås den som alla har. Och jag ser på priset att alla har den. För priset är lågt. Men det är mycket bilder den här. Nej. Det här är fel band. Men vilken tripp i en skivback. Här i Trollhättan. Tack vare en fantastisk god norrman. Säljer du de här sen också? Eller bara här? Om vad då? Säljer du de här böckerna bara här eller finns de att köpa annars också? Om de skulle vara kvar. Just nu så är det bara här. Ni hör vad ni missar. Så synd. Så synd. Få liv i en liten tradition här nu då igen. Att kanske köra varannat var tredje år. För det behövs. I och med att vi tar någon konsert och går på regler så behöver vi ses på annat sätt och prata Kiss. Jag ska med varm hand lämna över till denna mycket härliga personen som faktiskt kom ur garderoben offentligt i Trollhättan för 8 år sedan, sa han på Kiss här. Så, och de som undrar vilken garderob vi pratar om så kan man lyssna på en podd när det är det någon som ännu inte har fått något quizpapper så får man skrika till. Ja, det var någon där. Då följer lite det, och det kan säga, det är ju såklart, jag är ju lärare så att det är förbjudet att fuska. Så inga telefoner, liksom, det undanbedes tyvärr, och man får inte tjuvkika på Karl heller. Priserna då, Kiss Army Sweden har varit väldigt... Kiss Army Sweden har sponsrat med fina härliga priser så att detta vill man vinna som lag. Det kommer gå som till så här att vi kommer börja. Festen i Trollhättan fortsätter. Vi har intervjuat far och son tidigare, men inte den här far och son. Men det här är fantastiska exempel på att päronet inte lossnar från trädet förrän äpplet är moget, eller vad det nu heter. Ska vi börja med pappa liksom? Ni är båda beundrare av podden, vilket jag
Absolut. och Marco självklart uppskattar. Det är så fint att få beröm ibland. Och då är min fråga så här. När? Varför? Och varför just Kiss? För dig? Det är så att jag har en bror som är några år äldre. Och när han köpte Hotter than Hell så fastnade framförallt för Let Me Go and Rock'n'Roll på den skivan. Och sen dess är jag fast. Bra För jag smak. var på Gröna Lund 76 och jag har 2 söner. Den andra sonen vågar inte vara med. Men båda är stora Kiss-fans. Och även av er två. Och er på. Fantastiskt. Fantastiskt bra. Kul. Och sonen? Hur kom... Alltså... Vad hände? Jag tror inte jag hade så mycket val. Ett av mina första minnen det är Kiss Alive 3 på tvn i vardagsrummet på repeat. Jag tror det finns på film när jag tittar på den också. Och sen släpade far med mig på Reunion 97 på Stockholms stadion när jag var 6 år. Alltså, mina barn tittade mycket på Eurovision när de var väldigt små. Det säger de att det vill de inte kännas vid. I synnerhet vissa. Men du är fortfarande fast i Kiss. Så här, Marco. Titta här vad vi har. Vad är det här, Marco? Det här är en tröja. Jag tycker han ser väldigt bekant ut, han med silvret där. När köpte du den då? Ja, på Kissing Time 2016. Marcos event. Fantastiskt roligt. Men du alltså det här är så här surrealistiskt. Hur det liksom går... Alltså... Det kan inte gå modersmjölken, säger. Ja, men var är mamma då? Ja, hon är inte riktigt Hon ska ta hand om din andra son. Nej, han är här också. Adam är här. Han vågar inte vara med. Han är lite dryga sorten. Ge mig ett kort på honom, det där löser vi, ska du se. Det blir alldeles utmärkt. Det är så, Anton han kan nästan mer om Kiss än vad jag kan. Jag har varit med Kiss hela mitt liv. Jag var sedan 14 år på Grönland. Ja, det där vill jag känna igen, 14. Född 61, eller? 62. Jag har faktiskt ett reben knäckt efter kravallstaketet på Grönland. Var det så? Längst upp. 19, lite åt Stanleyson. Jag beklagar, men du fick en upplevelse, 2 upplevelser för livet. Det kan ju bara... Eriksdalshallen längst fram också. Fick ju Stanleys gitarr. Allsången Simons blodiga mick där. Och jag kommer att försöka grappa den där, men han... Men du har någon koppling till Marco som står och håller i kameran just nu? Ja, vi har träffats kort. Eftersom Johan Falk vill intervjua mig inför Kiss i Sverige-boken. Då, så fick han lite bilder. Få bilder dock, men intervju och så. Ja. Då var det Marco som tog hand om de bilderna, kan jag tänka mig. Så du är alltså på något vis insyltad i Kiss i Sverige-boken? Ja, jag tror så först faktiskt att tacka mig. Men jag har ändå hållit mig på sidan om hela tiden. Så det är jättekul att komma in i familjen nu faktiskt. Ända tills nu. Så nu jäklar, du får du passa dig, Bert. Ja, men du är ju längre än vad jag är. Ja, jag trodde du skulle vara längre faktiskt. Ja, jag trodde jag var smalare än vad jag var, men det var jag inte heller. Så att, men det är som så när man har en kropp byggd av buffé, att man får det man får. Ja, exakt. Ja, men så att tittar man i Kiss i Sverige-boken, man hittar dig. Peter Hed. Egen son Anton Hed. Finns du med också, Bo? Nej. Bara i andlig... I tanken, ja. Fast det är ganska bra. Nästa bok kanske. Tänk om det blir en till bok. Ja, vem vet. Den här föreläsningen kommer jag att hålla som en hyllning till min vän Ronny Lundell som inte är här idag på grund av sjukdom. Så Ronny, du är skyldig alla här inne en föreläsning om Coventry. Hoppas du förstår det. Vi kommer tillbaks och vi kommer att jaga dig.
många föredrag har du hållit på mindre än ett dygn? Ja, på mindre än ett dygn har jag hållit 3 föredrag och lite extra ute i foajén. Så att, nu börjar rösten bli trött. Man kan höra lite. Men hur är känslan nu efter allt det här? Jag behöver socker. Den är grym. Alltså, det är en ynnest att få göra det här, det har jag sagt förr. Det är ju inget jag varken tar för givet eller begriper hur det hänger ihop. Men det är en spänning inför, men det finns också, jag är trygg i att jag kan det jag pratar om. Jag är hyggligt säker på det mesta av det. De som sitter i publiken blir inte arga på mig om jag glömmer bort något eller om jag säger fel eller om jag måste spola tillbaka och så får vi börja om någonstans därför att jag kom på en annan grej. Och det är jag ganska trygg i. Det är värre om man har betalat 8 000 för att se en föreställning och så står folk och glömmer låtar eller basisten trillar av och så vidare. Men folk har ju ändå tagit sin tid för att komma och titta på mig. Jag vill ju göra så bra ifrån sig som bara möjligt. Men när jag inte gör det så är det ganska bra ändå, känns det som. Du gav mig, jag har ju för de som inte vet hållit en quiz på en timme. Och jag tänkte liksom, hur håller man den? Och då kom jag till dig som den expert för nu har du blivit expert inte bara på Kiss, du har blivit expert på att hålla föreläsningar. Ja, och du kommer du ihåg vad du föreslog att jag skulle föreslå? Eller göra, menar jag. Men att göra det för dig själv, att du går upp och du vet att du kan det du gör och du tycker det är roligt, så du gör det för att du tycker det är roligt. För då kommer de andra att hänga med. För det är så jag tänker, att det här är ju faktiskt bland det roligaste jag vet. Ja. Det är därför jag har gjort det i 48 år. Och nu då råkar få göra det för andra än släkten. Så att det måste ha varit något sånt jag sa. Därför att det är det som jag själv gör. Jag åker ju runt i Borlänge och till Trollhättan för att jag vill titta på coola Kiss-grejer på en väldigt stor skärm. Ja. Det är huvudsyftet med alltihopa. Sen att man får träffa en jävla massa människor också, det är ju bonusen. Ja. Det är ju det som gör att det är extra roligt. Ja. Och det är den biten som jag har blivit glad över. När jag märker hur du helt enkelt du liksom glömmer nästan bort att du är föredragshållare och så tänker du så här, vilken jävla stor bild och vilken stor film. Ja, men det är ju det. Och så man står och pratar och så tittar man ut och bara, det här var fräckt. För det är det ju. Ja. Och då är jag också 12 år igen och tittar i Still on Fire-boken. Det finns inget bättre än det här. Nej. Men jag vill tacka både för det som du har gjort för alla oss, men nu är jag ju lite hybris blir det ju. Eftersom jag gjorde precis som du sa inför quizet. Jag gick upp, jag hade trevligt, jag skojade lite med publiken och de var med på noterna. Helt fantastiskt. Så tack för allt som du har gjort för kollektivet och tack för det som du gjorde för mig. Och tack själv och bra jobbat. Jag satt ju där bak och tänkte rätta om det kom några fel och det behövdes inte för det löste sig. Det var så väl genomfört så att bra jobbat. Och tack så mycket för att du och ni och alla andra kom. Ja, tack. Tills nästa gång i vinter. I vinter, Gävle och Stockholm i december. Har du börjat skriva någonting på det du ska göra i vinter? Inte skriva, men hjärnan arbetar ju 24/7 så att den är redan nervös för hur fan det här ska gå. Men det blir bra. Återigen, tack Hans. Thank you.